Hej, jag har kollat till Swedish Quality. Idag är jag inne här på Counter-Strike då. Jag tänkte göra en litet montage, eller jag tänkte påbörja till genom att spela in något av de här games som jag spelat här, något av de två. Men då sa han att jag hade fått ett nytt vapen, okej? Okay? Och sen så är jag den här. Det här var det nya vapnet, sa de. Är det här en ny uppdatering på CS då? För att det här har ju inte funnits förut. Det vet jag också. Så att nu har jag equipat det. Och i den här videon ska vi helt enkelt testa den. Nu har vi kommit in i en match här. Så att med harmlösa bottar, så de kommer inte skjuta mig. Så har vi pistolen här. Jäklar, kolla på den. Den där är cool. Ska vi lyssna? Hur låter den? Om man vänsterklickar vanliga skjutknappen då gör den så här. Då drar han bak den typ. Högklickar man, man skjuter den på en gång. Här kollar vi på skillnaden på hur bra den siktar. Vänsterklick. Oj. Och så vill jag ladda om. Högklick. Då blir det skott runt om. Men hur den laddar om? Fan. Den här revolvern, den är cool den. Ska vi se. Kan vi hitta någon fiende att skjuta på? De här kycklingarna är fina. Kolla här, där är julkyckling. Det låter coolt. Den är cool. Den ser cool ut. Om vi skjuter, om vi skulle skjuta han i foten. Oj, och så missar vi. Om han ska sluta röra på sig. Då krävs det två skott i benet då. På bröstet verkar också krävas två skott. Nu, min kommandogrejen, som man kan kolla kommandos och sånt, är lite paj för mig. Det går, om man har på bröst, det går också att one-shotta där. Kan vi... Siktar den så bra fast man springer? Vi ska testa. Ja, men det är jag som siktar dåligt. Herregud. Den verkar sikta otroligt bra fast man springer. Verkar nästan. Vi ska se om vi springer mot honom. Jajamensan. Det här vapnet är bra. Jag kan ju säga så här mycket att det här vapnet kommer nog jag lära mig att köra med. Jag har haft problem att spela in, vad heter det här? CS heter det. Jag har haft problem att spela in CS med mitt program för att det, min dator är inte så bra. Då står det bara för hög CPU-användning, okej? Okay? Men, nu använder jag Fraps. Men Fraps funkar bra. Som ni ser nu. Så att, ja, Fraps kommer jag använda på CS eller spel som tar mer, alltså så kräver mer av själva datorn då. För att Fraps behöver inte, har inte lika hög CPU-användning som Open Broadcast eller vad det heter, OBS tar. Men, alltså, nu... Har jag visat er den här pistolen? Jag kan visa. Vi ska... Nu skjuter vi på den där. Vi skjuter bredvid. Det är lite lättare att se.
Det där är så fort vi kan skjuta om vi vänsterklickar. Lite snygg animation, kameran åker ner lite. Högklickar vi. Och skjut så fort vi kan. Då är det där hur bra vi siktar. Men... ja. Den siktar ganska bra om man rör sig. Vänsterklicka då. Men ja, det här var då, vad heter den? R8-revolvern som vi har testat. Om ni tycker om den och tycker om att den har kommit in i spelet, gilla gärna videon. Kommentera vad ni tycker. Och glöm inte bort att prenumerera. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hej då!